Ooit was ik een grafiek met pieken en dalen. Geen vlakke lijn. Maar dat was voor Jimmy doodging. Voordat ik een pact met hem sloot dat ons voor altijd zou verbinden. Hej och välkomna. Mitt namn är Sven Usling och idag ska jag prata om The Escape, eller The Ontsnapping som heter på original. Detta är ett holländskt drama från 2015 baserat på en bok av Helene van Rogen och regisserad av Inike Houtman. Filmen handlar om Julia, en hemmafru som tröttnat på livet och familjen och längtar bort. Min namn är Julia de Groot. Jag har en man, två kinderen, en koophuis. Ik ben gezond. Ik heb alles. Toch fantaseer ik soms hoe ik mijn man in onze vijver verdrink. Hennes bror dog i sviten av cancer för 20 år sedan och hon har ännu inte riktigt bearbetat sorgen. Wie was Jimmy? Ik heb nog niet gegooid. Hon rymmer en natt till Portugal där hon hyr ett hus och lever loppa några dagar. Det är en rätt gripande film. Det visar sig hur hon har en hemlighet angående brodern som väger tungt på henne. Och filmen utforskar hur hon hanterar det. Inte så bra visar det sig. Han kan inte mer, det ser du toch! Det är inte en arts om det att beslissa. Mam! Och det blev det bäst. Det är på många sätt en vacker film. Man får se tillbaka blickar till dåtiden och historien med hennes bror och de scenerna är riktigt fina. Men tyvärr parallellklipps den historiens klimax med vad som endast kan ses som en våldtäktsscen, vilket gav mig väldigt blandade känslor. Å ena sidan väldigt sorgligt och gripande och å andra sidan äcklad av våldtäkten. Jag antar att det är meningen att båda dessa scener ska vara klimaxet i båda historierna, men för mig funkar inte det. Fokusen hamnade på det otänkbara, vilket gjorde att det vackra i den andra historien försvinner. Och det är synd. Vad är det med hem gebeurd? Als je beter voelt kunnen we straks gaan zwemmen. Of een ijsje eten. Jij kan het bestellen, toch? Yo quiero... Yo quiero un gelado de chocolate. Yo... Regissören Inike Houtman har mest jobbat med tv och de filmer hon har gjort har inte gjort något större väsen av sig. Det känns som att den enda anledningen att denna film har fått någon uppmärksamhet utanför Holland är för att den brittiske komikern Rick Mail har en liten biroll som mäklaren Julia hyr huset av. Detta blev hans sista roll då han avled endast en vecka efter filmen spelats in. Han blev 56 år gammal. Tomorrow and tomorrow and tomorrow creeps in this petty pace from day to the last syllable of recorded time, and all our yesterdays have lighted fools the way to dusty death. Out, out, brief candle. Ik voel het niet meer. En ik ben klaar met doen alsof. Ik ben helemaal leeg, Paul. Nu menar jag dock inte alls att filmen är dålig, snarare tvärtom. Den är ojämn, men samtidigt ett vackert porträtt av en medelålders kvinna vars liv inte blivit som hon drömde om och nu ser sin chans att bryta loss. Som helhet är det en välspelad film som trots vissa udda val faktiskt ändå är rätt gripande. Betyget blir en 3. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra två videos ni inte tycker om?